Retten vi ska lave. Retten vi ska göra idag, det är en grillad hällefisk, en hemgjord barbecue-marmelad och lite grillat bröd. Så det första vi gör är att vi gör barbecue-marmeladen. Så vi börjar med brun farinsocker. Och helt vanlig ketchup. Lägger det i blendern. Och så lite gul lök som vi hackar över lite grovt. Och sen tillsätter vi lite curry. Och det är lite grann upp till var och en hur mycket man vill ha. Om man vill ha lite starkt och så vidare. Det är gott med rejält. Och det är lite grann samma med chilin här. Man, har man barnen med får man kanske vara lite försiktig med det. Men det är lite efter smak och behag. Sen tar vi lite vitlök. Som vi hackar över lite grann. Och så tar vi lite salt. Och lite peppar. Och så mixar vi detta här. Sen tar vi hällefiskfilén och vi ska använda den med skinnsidan. Så vi tar lite olja på skinnsidan och penslar ut oljan. Och så tar vi lite salt. Och lite peppar. Och så lägger vi skinnsidan ner på grillen. Och om det börjar brinna så här så är det ju för att fettet det rinner ner i glöden. Så då får man bara vända den och flytta den lite grann. Men har fått en ordentligt fin grillfärg. Och så tar vi lite salt på. Och så ska vi göra grillbrödet. Så vi delar den i lite längre bitar. För ljust bröd. Och så tar vi skorpan av på toppen. Och så tar vi lite olivolja på. Och lite salt. Så vänder vi dem om. Och så kör vi samma procedur igen. Lite olja. Och lite salt. Och nu ska man grilla det här och det går ganska snabbt så att man får hålla öga på det hela tiden och vända med jämna mellanrum. Alltså de ska ju bara få lite färg och få lite grillning utanpå men fortfarande vara lite mjuka inuti. Sådär, då tar vi upp dem från grillen. Då lägger vi fisken på tallriken. Tar lite av den härliga barbecuesåsen. Och så lägger vi grillbrödet. Och så lägger vi lite ugnsbakade tomater som vi gjort på 60 grader i ugnen med lite timjan och rosmarin och vitlök och lite olivolja. Så tillsätter vi lite härlig rucola-sallad. Sådär, grillad hällefisk med grillat bröd och bakade tomater och lite barbecuesås. Smaklig spis.